Mind vision. Det måste du lägga på ettan. Ta en reda. Almost done. Nå här är marken. Jag blev lider. Nu tappar jag lider. Nej, gjorde jag inte. Vad ska vara? En diamond. Star. Jag ska säga hände star. Honom ska vi ha. Jag berättar om Smashing Pumpkin. Jag har tagit en av pointsen och så använder den. Nu kommer en nigger. En warlock level 40. Här kommer det bli two-shotten. Åh, oh, that was so sexy of me. Nej. Åh, oh, kan vi spela? Du har range. Dog av min blir. Okej. Okay. Fan, jag interruptade första seduktionen från Tjukkulessen. Det kändes coolt. Det drogs in igen också. Han som är target of choice. Hans rules for alliance på sån här level. Man vinner typ alltid. Kolla den ryggen. Jag vet inte. Det är fler som lämnar alliance kanske. Fler med looms. Sen förlorar man rätt ofta. Det är viktigt. Om du vill. Vill du ha lite aktie? Åh! I samma snubbe. Du kan säkert sola honom. Jag ska gå bakom honom. Yes! Sen ska jag pilla honom i kärleken. Kommer att fel spam han. Han springer fortfarande runt.
Du har ingen mark längre. Jag kommer inte se dig. Det är så många här. Jag är nägad i stan. Ja, men. Jag kan ta den. Ui. Kan sluta flaggan alltså, inte farma. Fan. Fan vad de har bots. Oh my god. E6. Det blir nog fan svårt. Sätt honom på speedbuff. Go kill him. Vad drog singen? There you go. Warzone experience. Oh, win under 7. Yes. Oh. Oh.